Äntligen har vi ett nytt bolag som ska till börsen. Med mig har jag vd:n Erik Hävermark från Svea Fastigheter som ska knoppas av från SBB. Erik, varmt välkommen hit. Ja, väldigt roligt att vara här. Tack. Ge oss en hisspitch. Alltså, Svea Fastigheter, folk fattar att de håller på med fastigheter. Men vad exakt gör ni inom fastigheter? Vi kommer bli Sveriges största renodlade noterade bostadsbolag. Det är hyresrätter, vi har ett stort förvaltningsbestånd, 14 500 lägenheter i väldigt starka regioner och städer och en stor utvecklingsportfölj med 7 900 lägenheter. Du nämnde geografi, starka lägen. Vilka är de geografierna? 94% av vårt bestånd finns i Sveriges tre storstadsregioner och i universitets- och högskolestäder. Så Stockholm, Uppsala, Lund, Göteborg, Malmö? Ja, och även vissa mindre städer. När det kommer till de här bestånden, det hyresätter allihopa. Jag antar att hyrorna indexeras. Vet vi redan nu ungefär hur det kommer se ut till nästa år? Den svenska bostadsmarknaden är speciell på det sättet att dels har vi ett reglerat system. Det gör ju att vi har väldigt stabila hyresintäkter som ökar över tid. Och över tid också har vi ganska mycket över inflation. Sen det svenska reglerade bostadssystemet infördes, så det är mer än 50 år sedan, så har hyrorna aldrig gått ner. Men vi förhandlar årligen. Och när vi hade som mest inflation de senaste åren så tappade vi lite mot inflation och nu kommer hyrorna istället tillbaka starkt. Och vi bedömer att de kommer utvecklas starkt realt de kommande åren. Det här året så har vi hyresökning på 5,1% och i vissa regioner har vi för nästa år nått hyresöverenskommelse som är över 4,6%. Så att det, man kan egentligen räkna in i sin Excel-kalkyl en ökning på intjäningsförmågan nästa år? Det kan man göra. Jag tycker också man ska räkna om man har en egen snurra på en stark real utveckling, att den utvecklas över inflation. Om vi då går in på lån, för att det har ju varit en stor del kring fastigheter ganska länge, speciellt med de högre räntorna. Hur ser förfallstrukturen ut? Hur ser lånedelen ut? Om vi först börjar kolla på kapitalstrukturen så har vi en låg belåningsgrad på 43%. Våra lån kommer till 85% från det nordiska banksystemet och 15% kommer från obligationer. Och vi har en genomsnittlig kapitalbindningstid på 3 år. Och finns det några av de här lånen som går ut nästa år? Ja, det gör det. Men det är inga stora förfall. Okej. Vi tittar på de här förvaltningen som ni håller på med. För det är ju egentligen det som är affärsidén. Att ni förvaltar och tar hand om dem. Ja, viktigt att lägga till att vi bygger också. Vi bygger också. Det är det som gör Svea Fastigheter lite unikt. Vi äger och förvaltar och utvecklar våra befintliga hus. Men kontinuerligt så bygger vi nya hus som vi adderar till vår förvaltningsportfölj. Vi går in på den, men innan vi går in på nya bostäder så jag antar att ni renoverar bostäder också. Ja. Finns det någonting där man får in både hållbarhet och plånboken när man gör dem mer energieffektiva och sänker sina energikostnader, speciellt kanske under vintern? Ja, men det är en bra fråga. Vi får väldigt god avkastning på vår investering i befintliga beståndet. Det kommer i huvudsak från två delar. Dels så kan vi minska energianvändningen och det är också bra för miljön och hållbarheten förstås. Det sänker våra operativa kostnader. Vi har ju varmhyror, så hyran ingår ju i våra bostäder. Så om vi minskar energianvändningen så minskar vi också våra operativa kostnader. Sen kan vi lägenhetsrenovera. Vi höjer standarden i en lägenhet. När en hyresgäst flyttar ut så kan vi renovera upp det till en högre standard och då får vi också höja hyran. Det ger också en väldigt god avkastning. Och ovanpå detta, renovering av befintligt bestånd, så bygger ni nya. Kan du berätta? Men vi har en väldigt stor utvecklingsportfölj, 7 900 lägenheter. I huvudsak är den lokaliserad i Stockholm och i Mälardalsregionen. Och vi har som operativt mål att vi ska byggstarta 600-800 lägenheter per år. Och den här hösten så kommer vi byggstarta 540 lägenheter. Ni har en portfölj på 14 000 just nu. Och ovanpå det ska det läggas till då, 7 000? Över tid, ja. Men vi startar målet att starta 600-800 lägenheter per år. Okej, och vilken region är det ni satsar på mest då? Det är Stockholmsregionen, Mälardalsregionen. Det är där vi kommer bygga nya hus framåt. Och om man kollar lite längre sikt, säg på inom 2 år. Vad skulle du lyfta som den största risken och den största möjligheten i Svea Fastigheter? En stor fördel med bostadssegmentet i Sverige, enligt mig, är ju den låga risken. Det är de trygga, stabila flödena. Vi har ett reglerat hyressystem. Vi har strukturellt underskott. Men det är klart, vi som övriga segment inom fastigheter påverkas ju av makrofaktorer som räntor. Där finns ju alltid en risk inom fastighetssegmentet. Vad gäller våra operativa mål, ja. Vi har mål att starta 600-800 lägenheter per år. Det förutsätter att vi får våra detaljplaner på plats. Det förutsätter att vi får våra bygglov på plats. Och Erik, möjligheterna? Ja, men de är stora. Vi har ju ett strukturellt underskott på bostäder i Sverige. Vi ser nu fallande räntor. Dessutom
tror vi på en väldigt stark real hyresutveckling de kommande åren. Så vi ser stor potential i bostadssegmentet i Sverige och vi tycker att vi har en väldigt bra plattform för att kapitalisera på det. En sak som jag vet att många pratar om när det kommer till lägenheter och hyror och sånt där är att ibland så byggs det nytt men det byggs alldeles för dyrt. Hur ser det ut? Är det liksom för alla som har en budget eller är det premiumsegmentet ni siktar på? Nej, vi siktar inte på något premiumsegment, men vi siktar på attraktiva hållbara hyresrätter. Det är klart det är högre hyror i vår nybyggnation om vi jämför med mot det gamla beståndet. Viktigast är att man bygger i rätt lägen. Vi fokuserar jättemycket på att bygga i rätt mikrolägen. Där finns en efterfrågan på nya bostäder. Men det är en högre hyresnivå, det stämmer. Jag själv bor i en bostadsrätt, men det är inte nödvändigtvis för att jag vill bo i en bostadsrätt, utan det är för att det är helt omöjligt att få en hyresrätt i bra läge om jag inte köar hur länge som helst. Hur ser efterfrågasidan ut? Ja, men det är en jättestor efterfrågan på hyresrätter och det är ett alldeles för lågt underskott. Titta i Stockholm, jag tror vi har en genomsnittlig kötid på 9 år och då är det en ganska stor geografi. Vill du in i de centrala delarna så är det, skulle jag nog säga, över 20 år. Jag tror 900 000 står i bostadskön för hyresrätter i Stockholm. Så du är inte orolig för att fylla de här? Då? Jag är inte orolig för efterfrågan på hyresrätter. Du har tidigare nämnt att ni var en del av SBB och nu knoppas ni av. Varför väljer man göra det just nu? Det är väl egentligen en fråga för SBB när det gäller tajmingen. Men samtidigt om man tittar på Sveafastigheter och vår affärsplan och vårt fokus på att ha en hög operationell effektivitet och att öka lönsamheten i det befintliga beståndet och bygga nya hus, så är ägarspridningen väldigt viktig att den sker. Och när vi kollar på just den här ägarspridningen så finns det en fråga om förtur från SBBs aktieägare. Berätta lite grann om det. Jag tänker att det är också egentligen en fråga för SBB, men det är väl en förmån, tänker jag, för de befintliga aktieägarna i SBB. Dels så stärker SBB sin likviditet när man gör en försäljning, samtidigt som befintliga aktieägare får möjlighet då att förvärva det man då säljer. Och det är liksom i SBB kan man väl säga att det är också väldigt många småsparare där. Är det något du hoppas på att det ska vara många liksom småsparare och inte bara institutioner? Jag tycker att SBB har en fin ägarstruktur. Jag hoppas att vi ska få ägare som tror på vår affärsplan och tror på vår långsiktiga plan med fokus på organisk tillväxt. Och får vi den typen av ägarbas så är jag jätteglad. Och om du ser till kommande året, vad ser du mest fram emot? Att fortsätta jobba enligt vår affärsplan. Den är på plats, vi har redan börjat jobba efter den. Vi kommer efter en notering och en ägarspridning fullt ut kunna kapitalisera på då fördelarna vi ser i vår affärsplan och det bestånd vi äger och förvaltar. Erik Hemmermark, stort tack för att du var med och pitchade in Sveafastigheter. Och om du där hemma är intresserad av att teckna aktien, då gäller följande villkor. 39,5 kronor till 45,5 kronor är priset per aktie, vilket kommer ge en värdering på 7,9 miljarder upp till 9,1 miljarder kronor. Du kan som minst teckna 130 aktier, men såklart kan du teckna mer om du vill. Och det här gör du på nord.se under mina sidor, företagshändelser och IPOer. Den klickar du på. Då kommer det finnas 2 sätt att teckna aktien. Det första sättet, det är för alla och det är att man mellan 8 oktober fram till och med den 16 oktober klockan 12.00 har möjlighet att svara ifall man vill teckna i den här IPO:n. Sen finns det ett till sätt att teckna och det här är för SBBs befintliga aktieägare. Så har man haft SBB-aktier den 27 september, antingen A-aktien, B-aktien eller D-aktien, då kan man teckna aktier här och har en förtur. Mer exakt om villkoren kring förturen finns att läsa i prospektet som förresten alla bör läsa alldeles oavsett. Kom ihåg att all investering innebär risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. Stort lycka till!